Titta nu på Seifert inom som kommer långt ut i banan. Ja, skott. Stänger dörren där. En kille som har kämpat väldigt hårt under en period där. Nu är Emil lite verkligen förbannad på skott. Ja, nu är Bill Tanjemäng där ute på. Och värsta fighten. Seifert inom. Den lilla han får ner skott Nikos som är en decimeter högre i alla fall. Ja, det. Ja, Seifert inom visade temperament i studenten med Nicky Pedersen i Köpenhamn. Och det här vart ju en riktig boxningsfight. Ja, skott var ju lite tuff emot dem, men man måste tåla det där i det här gänget. Emil får nog känna på att man tar ner han på backen igen. Nu ska du se här, skott vänder. Ja, nu är det riktigt, riktigt hett nere i depån.